Hej Anders, Söderby ser jag som vanligt. Vad var det? Det verkar som Ylva Zetterqvist brukade sova över här i huset ibland. På vinden. Så hon kan ha hört en hel del av det som har sagts här inne. Det är hennes nyckel. Var fick hon den ifrån? Ja, det var en jävla massa nycklar i hennes ateljé. Och det visade sig att den där, den gick hit. En kopia! Så det kan finnas fler. Du säger alltså att det springer omkring elever här från konsthögskolan och avlyssnar våra möten? Jag tror inte att den risken är direkt överhängande. Du måste byta ut alla lås. Jag är inte ens säker på att alla här ska få förtroendet att kvittera ut en ny. Ja, det finns inte några som helst bevis för vår existens. Den enda som hade kunnat bevisa något är Ylva, och hon är död. Det är bara massa lösprat. Vilda rykten som flyger omkring. Och Daniel Karlsson. Det är också bara löstprat och vilda rykten. Är ni medvetna om att det här är första gången en osanktionerad konstnär kommer att ställa ut på en stor konsthall i Sverige? Och? Det är ändå ingen som bryr sig. Kulturen håller på att infantiliseras. Spanarna istället för radioteater. Dokusåpor och tuttar istället för Shakespeare och Proust. Tappar vi även konsthallarna kommer hela nöjesmaskinen som en jättevåg över oss. Vi kommer att kvävas. Daniel Karlssons utställning måste stoppas. Till varje pris. Det här är den värsta kris kommittén någonsin drabbas av. Och så har vi förlorat en god vän och kollega. Men vem kan ha gjort det? Alltså? Kanske var en pundare. På jakt efter pengar eller något. Så överraskade Anna-Lena honom. En knarkare som bryter sig in på konsthögskolan. Det låter väl föga troligt. Jag säger bara att det kan ha gått till så. Vi måste utgå från att flera av oss kommer att bli kontaktade av polisen. Tipset om oss måste komma från Katarina Westfeldt. Det var hon som fann Anna-Lena. Jag måste försöka få Katarina att framstå som... lite obalanserad. Det vi verkligen borde oroa oss för nu är om Anna-Lena lämnat efter sig något som kan spåras till oss. Kommitténs arbete måste skyddas. För kulturens framtid står på spel. Så inte om dess eventuella brist på kvalitet, utan vilka strukturer som bevarar kvalitet i längden. Anders, du får ordna en bit så att vi blir av med det här. En sofikanta. Välkommen! Stjäla tillbaka tavlorna, sa du det? Ja, i natt. Var är han? Va? Ska det behöva ta sån tid att köra hit? Ja, kommer han inte snart så får vi ju ta itu med det här själva. Ja, vi måste se till helheten och kontinuiteten. Ja, men det här är ju inte konst. Det är ju grus i maskineriet. Ett hot mot en stabil kvalitetsutveckling. Vi har räddat konst-Sverige från att... Kamerorna först.